Ja, då kör vi igång. Vi säger hej och välkomna till Kamera Bils prisutdelning av våran läsartävling Grand Prix. Och det här året som har gått så har vi under varje månad fått in ungefär 1000 bilder. Och vissa av de bilderna som har utmärkt sig lite extra. De bilderna får poäng i tävlingen. Dels för sin prestation men även för att det har blivit en omröstning i år så man får poäng för de bilderna som läsarna själva tycker är bra. Och då tänkte jag att vi skulle ta och börja med fotografen Daniel Johansson. Välkommen upp på scen! Hej Daniel! Hej! Du har ju helt enkelt lyckats med en ganska bra bedrift att dra in 220 poäng som i den här tävlingen. Hur känns det? Känns bra. Jag är förvånad, men det känns bra. Det är ju så att som vinnare här så kommer du vinna lite priser. Jag tänkte att du skulle ta och kolla på det lite senare. Men du mejlade till mig lite grejer kring din fotografering. Kan du inte berätta lite grann vad fotografering betyder för dig? Oj, det är en svår fråga. Jättesvår fråga, men en stor fråga. Man får nog köpa tidningen och läsa. Det blir en kliff en gång. Ja, men så är det. För i tidningen så står det ju faktiskt lite grann. Så får vi lära känna Daniel lite grann. I samband med det här så tänkte jag att jag skulle välkomna Anders Sävås från Canon upp på scenen också som ska berätta lite grann om priserna här. Hej Anders, jag tänkte, ja precis, så jag tänkte säga att ge mikrofonen till dig så ska du få berätta om Daniel vinner här. Ja precis Kalle, Daniel kommer då vinna en jättefin Pixma-skrivare. En MG6650 som jag ställde här, som är en utmärkt skrivare för fotoutskrifter. Som har de rita bläckpatronerna som du behöver ha för att kunna ta riktigt fina utskrifter. Men inte nog med det, du får också utav oss som pris en EOS 70D med ett 1835 ISTM-objektiv som du då kan använda för både stillbildsfotografering men även för riktigt bra film. Så det där är ju ett jättebra tips som du kan förhoppningsvis ha väldigt stor glädje utav. Vad har du pratat med för någonting nu i tävlingen? Jag kör Nikon D7000 som har analog kamera. Jag förstår. Jag hoppas du får nytta och glädje ut av de här kamerorna som du kan säkert ha som kameror som du kan ha som komplement till dina Nikon-kameror. Och skrivaren kan du använda till var bilden än kommer ifrån. Absolut. Stort tack. Precis. Och då har vi ett andra pris att dela ut här också. Och det är till Alice on the Mars med 210 poäng. Välkommen på scen och en stor applåd. Hej! 210 poäng, ni är ju medlemmar i samma mål här också. Och det är 10 poäng emellan er. Hur känns det att inte bli etta och hur känns det att bli två? Ja, det kändes lite jobbigt. Det var andra året i rad som vi blev två. Jag är jätteglad på att ni skulle ta en väl värdigt om det ska. För ni arbetar ju ändå som lag så att det är väldigt kul för er ändå att tillsammans vinna också i lagpotten så att säga. Och jag tänkte ställa samma fråga till dig. Vad är det som driver dig med fotografering och vad du gör med dina bilder så att säga? Oj, ja det är en stor fråga. Nej men det är bara, det är viktigt för mig att fota. Det är mitt sätt att uttrycka sig. Ja, jag ser på ett annat sätt när jag kommer på kameran. Ja men absolut, jättebra. Och då tänkte jag skulle lämna över igen här till Anders som får överlämna andra priset till dig här. Ja, tack igen Kalle. Först så får jag säga grattis till andra priset. Och det pris vi ger till dig nu det är då också en Pixma-skrivare som du kan göra MG 6650. Så du kan skriva ut riktigt fina bilder. Så att det ska passa, det blir bra. Ja, och så går vi vidare. Då har vi ett tredje pris.
Precis, och då tänkte jag kolla om Lisa-Love Bäckman är här för att ta emot sitt pris. Det ser inte ut som det. Och då tänkte jag att vi skulle ta och berätta här lite grann om det här priset, TV-priset, den selfieskrivare Anders. Berätta om vad Lisa-Love kan göra. Ja, den här lilla selfieskrivaren då, den är ju faktiskt riktigt behändig. Den är The Selfie 910 och är en liten smidig sublimeringsskrivare för framförallt utskrift i 10-15 format. Wi-Fi, så du kan skriva ut direkt från smartphone eller kameran eller datorn via Wi-Fi. Den är kopplad till datorn via kameran och skriver direkt från minneskort. Så att det är lite multifunktioner i den här också. Så att en riktigt en rolig skrivare faktiskt. Och för er som är intresserade av den så självklart finns det vid Karas Baten. Tack för det. Och då tänkte jag att vi skulle ta och kolla vidare på ställningen här. Då är fjärdepristagaren Kalle Kiander, delad femte pris, Linda Asmar och Yvonne Einonen. Sjunde plats, Kretos Nelson Nadike och Simon Johansson. Nionde plats, Anders Nilsson och Björn Björnsson. Tionde plats, Anders Norman, Bertil Adania, Katja Tarnhaus och Manfred Svärd. Nu är det så att vi har även ett till pris att dela ut och det är till årets lag. Och årets lag har dragit ihop osannolika 460 poäng. Det är inte varje år man ser det i vår tävling. Och då råkar det vara så att de duktiga fotografer som vi har på scenen här är deltagare i årets lag. Och den potten är väldigt stor då, 460 poäng tillsammans med en tredje deltagaren Martin Johansson har kommit upp på scenen. Och en stor applåd. Som jag tar hit dig Martin så ska jag fråga samma sak till dig här också när det gäller just fotografering och den svåra övergripande frågan. Vad är det som driver dig i fotografering? Jag vill gärna att utvecklas till nya ögonklipp. Det är precis det som fotograferingen handlar om. Och för att hjälpa dig lite grann på traven så kommer du tillsammans med dina lagkamrater att få ett pris till årets lag. Anders, vad kommer de att vinna? De kommer att vinna varsin Powershot S120 som är en av våra high-end-kameror. Så det här är ju en liten kamera med väldigt, väldigt höga prestanda som man alltid kan ha med sig i fickan. Här har vi en ljusstark optik och vi kan ta väldigt, väldigt fina bilder i vissa sämre ljusförhållanden. Så det här är vad ni får med varsågod. Varsågod, en till dig. Varsågod, en till dig. Och en till dig. Grattis. Tack ska ni ha. Så, då är det väl på sin plats att vi ger en stor applåd till vinnarna på scenen. Tävlingen slutar inte här utan fortsätter fast på nätet och det handlar om att de som har vunnit varje månads etapp deltar i automatiskt i en nominering eller blir nominerad till årets bild. Och årets bästa bild är 10 stycken bilder efter de första placeringarna som skett i varje etapp och de nominerade här är Kalle Kiander, Anders Boman, Petrus Nelson Radike, Simon Johansson, Linda Asmar, Lisa-Love Bäckman, Katja Tanga, Lisa-Love Bäckman med en andra bild, Alice on the Mars, som vi ser på scenen, och Lisa-Love Bäckman med en tredje bild. Och för att rösta på den bilden som ni tycker är bäst så går ni in på kamerabild.se/favorit. Så kan ni lägga er personliga röst där för att delta i tävlingen och även vinna presentkort ifrån Crimson som även hjälper till i denna tävling tillsammans med Canon. För er som vill veta mer om Grand Prix så kommer vi dra igång den igen här inför nästa år och jag tycker att ni ska gå in och kolla på våran livesändning ifrån fotomässan 2014 på kamerabild.se. Där får ni se mer från de intervjuer som vi gör i våran kaféhörna där när vi
prata med både fotografer, kameratillverkare och diskutera kring fotosverige helt enkelt. Så jag säger tack så mycket för att ni kom hit och tog emot era priser. Jag säger tack till Anders från Canon. Tack till Crimson för priserna och såklart att jag hoppas att vi får se lika bra bilder inför nästa års tävling. Tack så mycket!